Det här blir jättebra film det här. Han är träffad, han är träffad. Gått till span då? Nej, det är sant. Bra. Tim, är han framför oss på vårt lag? Nej, det är han inte. Hora! Träff! Woop, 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 woop. Whoa! Oh! Fuck you, Simon! I hate you! Träff! Jag är träffad! Jag ser någon rakt fram där. Träff! Lag 6! Jag vill upplysa om att jag har ingen pistol längre. Det är slut på ammo där åt dig. Nej, bra veta. Jag täcker upp. Jag har en häxbra.
The fuck? Tim! Ge mig en pistol till bara. Jag har en pistol i fickan. Tim.